klappar de och säger, det där var roligt. Och då säger jag, men du skrattar ju inte, så det kan det inte ha varit. Jag mäter ju med hjärtskratt. Och bara, nej men det känns bra i magen. Ja men det är inte samma sak, din dumma jävel. La nouvelle Citroën, présentée au salon automobile le 6 octobre 1955, rencontre un vrai succès. C'est la bousculade. Sur le stand, les commandes explosent. Vous écoutez Paddapodden avec Nils Lagergren et Eric Palmkrantz.